Hej allihopa! I denna video så hade jag tänkt att göra en liten sminkning. Och det här blir en liten sommarsminkning. Liksom hur jag brukar sminka mig på sommaren. Men först så ska jag sätta på mig mina nya örhängen. Förlåt. Mina nya örhängen ser ut så här. Och de är väldigt långa och sånt. Så när man sätter i dem så nuddar de nästan axlarna. Ja, nästan. Så de är väldigt långa. Så jag ska sätta i andra också. Så. Och nu börjar vi med själva sminkningen. Det första jag gör är att jag sätter upp håret. För att jag vill inte ha smink eller... Och jag vill inte ha en katt eller dylikt framför mig när jag sminkar så. Okej. Det vi börjar med är att vi tar en concealer ifrån Touch Away. Och den ser ut så här. Själva texten har gått bort, men man kan väl sminka sig med den lika bra i alla fall. Så jag tar under ögonen. Och lite vid näsan. Och sen på de här prickarna. Och sedan så tar jag ut det med en vanlig foundationborste. Sedan så tar jag ett puder. Och mitt är från Fit Me. Det ser ut så här. Det är snart slut. Det är nummer 130. Och det tar jag med den här... svampen som man får med och bara sätter liksom det runt ögonen och runt näsan. Där jag har tagit min concealer. Så att den sitter från... Nej, jag tar rougen först ifrån H&M och den ser ut så här. Och det är nummer 18 Sweet Rose. Och den tar jag med en vanlig borste. Ska vi se, det här är en puderborste. Så jag tar det med den. Och sätter där jag vill ha den. Jag vill ju inte vara helt rosa om kinderna. För då ser det ut som om jag är typ sjuk eller jättevarm. Och jag vill ju heller inte vara helt liksom vit. För då ser det ut som om jag är vit. Liksom. Ja, sedan tar jag mitt bronzer ifrån, också ifrån H&M. Och det här är färgen. Gores tan. Jag vet inte vad man säger. Och denna tar jag lite här på käkbenet. Jag tror det här är käkbenet. Alltså jag kommer inte ens ihåg alla namnet på. Och sen tar jag lite uppåt mot pannan. Så. Och sen bara lite vitthet här. Så. Snart är vi klara. Jag tar min ögonfransböjare. Och den här kommer ifrån Gina Tricot. Och bara böjer mina ögonfransar lite lätt. Sedan tar jag min ögonbrynspenna ifrån H&M och det här är light brown och den ser ut så här. Och den jag målar bara i lite liksom så man ser att jag har ögonbryn, inte liksom brutalt mycket. Bara lite så där fint. Idag är det en ganska dålig dag liksom, så jag bestämde mig för att filma in en video idag. Eller det är väl ingen dålig dag direkt, men det är inte lika soligt som det har varit hittills. Så ja, så bara lite så att man ser att jag har ögonbryn. Sedan det sista vi tar är att vi tar, vad heter det, mascara. Och min mascara heter Telescopic Clean Definition ifrån L'Oréal Paris och den ser ut så här. Det här är i färg
black. Inget konstigt med det. Och då tar vi och sätter på lite sånt här. Och varm och sånt, och då vill man ju inte att allting bara ska rinna. Så. Nu får vi zooma tillbaka. Ska vi se vilket håll. Oj. Fel håll. Så. Ska vi se. Alltså jag har inte lärt mig den här kameran riktigt än, men ja. Nu tror jag att det är klart. Ja. Inte så värst mycket som man gör liksom. Jag kammar bara ut håret lite. Så. Och sen ska jag bara se om jag kan komma till ett bättre ljus då, så att ni ser mig bättre. Ska se vart ljuset är bäst. Här, kanske. Så denna var liksom min så här sommarsminkning som jag brukar sminka mig på sommaren. Som ni såg så tog jag ingen foundation och ingen kajal. Inga eyeliner, inga ögonskugga och sånt. För att jag vill inte känna mig liksom fet och så här. Vad heter det? Jag vill inte att det ska vara tjockt på sommaren, för att det är liksom jobbigt om man ska bada och vara ute mycket och bli svettig och sånt. Men ja, det var denna video. Hoppas ni gillade den, så syns vi nästa. Hejdå, puss!